Här i Gamla Uppsala har det hittats gott om skatter under årens lopp. Och några av de här ska vi ta och titta lite närmare på. Idag har vi valt ut något riktigt litet ifrån vår skattkammare. Nämligen det här lilla guldansiktet. I verkligheten är det bara några millimeter stort. Men från början skulle det kunna ha suttit på ett mycket större smycke. Kanske en stor guldhalskrage. Det har nämligen hittats några sådana på andra platser i Sverige. Och vissa av dem har ganska så liknande sådana här ansikten. Framförallt en som är hittad i Västergötland. Där är de här djuransikterna nästan helt identiska. Till skillnad från många andra lyxföremål som har hittats här i Gamla Uppsala så är det här guldansiktet inte hitfraktat från något främmande land. Utan det här är tillverkat av skandinaviska guldsmeder. Som faktiskt var så duktiga så de kunde göra sådana här fantastiska smycken själva. Men själva guldet däremot, det kommer från andra delar av Europa. Antagligen så är det romerska guldmynt som man har smält ner och gjort nya smycken av. Guldmynten kan nordborna ha kommit över genom handel eller plundring. Men de kan också ha åkt iväg för att jobba som soldat i andra delar av Europa. Och då fått de här guldmynten som betalning. Det var allt för idag, men vi kommer tillbaka redan imorgon med en ny liten skatt, så jag hoppas ni tittar då.